I vår deltävling i Stjärnsmäll åldern 10-15 år. Hon heter Elina Andrejewska. Vad ska jag säga, det är så rätt, hon är 10 år. Hon är en tjej som älskar musik. Hon spelar fiol, dansar och hon sjunger. Hon drömmer om att hon blir en känd sångerska en dag och åka ut på turné. Kanske kommer hon till den här scenen igen i så fall. Nu ska vi se. Kolla med ljudtekniken vilken låt det är. Hon vill sjunga halleluja. Tummen upp. Vad bra. Då får hon göra det. En stor applåd för Elina med låten halleluja. Thank you.